Det finns flera olika verktyg för att överleva i vildmarken. Det här är ett av dem. I min naturfotografering så vandrar jag väldigt mycket. Jag har exempelvis vandrat väldigt mycket i Dovrefjäll och Rondane i Norge. Och då vill jag gärna ha med mig en sån här i bagaget. Det här är Spot Generation 3 och kan vara din livräddare i nöden. Du glömmer väl inte heller att följa mig här på YouTube. Gör detta för att få de senaste nyheterna inom natur och naturfotografering. Enklast gör du det här genom att klicka på den här ikonen här nere. Den här lilla produkten kan göra så att du överlever i vildmarken. Det finns väldigt många olika produkter som gör det här, men jag har valt Spot och det här är generation 3. När du är ute i bergslandskapen eller någonstans där du inte har mobiltäckning och låt oss säga att det händer någonting, du trampar fel, bryter benet, du kanske skär upp det på vassa stenar när du ska vada igenom någonting eller på något annat sätt behöver akut hjälp. Då är det den här produkten som du ska använda. Jag ska förklara lite mer ingående hur den fungerar. Den här prylen väger i princip ingenting. Och den är givetvis vädertålig så att du kan ha den om det regnar väldigt mycket eller det kanske snöar eller om det är kraftig vind. Du kan ha den på utsidan av din fjällryggsäck helt enkelt. Vad den här Spot gör är att den kan kontakta satelliter för att sända exempelvis SOS-meddelanden till närmsta räddningstjänst om du verkligen är i nöd. Vilket gör att de också skickar ut en helikopter och hämtar det. Så det här är en väldigt stor trygghet att ha med sig på fjället. Man ska veta också att om man gör en utryckning så blir det en rejäl kostnad, så man är ju inte på fingrar på den här i onödan. Men jag ska visa lite hur den fungerar nu, vad de olika knapparna gör. Här uppe, längst upp till höger, så har vi SOS-knappen. Öppnar den här lilla luckan här på så ser ni att det står SOS. Håller man inne den några sekunder så kommer det gå ett larm till närmsta räddningstjänst. Med de GPS-koordinaterna där du befinner dig så kommer de komma och leta rätt på dig helt enkelt och föra dig till säkerhet. Bredvid den här så har vi en annan. Det är två stycken händer som ikon. Vad den här lilla ikonen gör är att du kan förprogrammera ett meddelande som skickas varje gång du trycker på den här knappen. Och det här kan vara till dina nära och kära hemmavid. Och vad den talar om, ja, det är ju i princip att du har fått problem, det är inte livshotande, men du vill gärna att de ska hjälpa till på något sätt. Kanske ringa räddningstjänsten eller någonting. Längst här nere så har vi tre stycken olika knappar. Den högra knappen med en bock på där det står okej. Den kan du programmera hur som helst och det kan stå i princip vad som helst. Ofta använder man den här knappen till att man skickar iväg ett meddelande när man har slagit camp och så att de där hemma får veta att du mår bra och de kommer även få GPS-koordinater som de kan gå in och kika på.
vart exakt du befinner dig. Den andra knappen till vänster om den med skoavtrycket här, den börjar registrera dina steg du tar. Alltså den kan följa din väg du går i landskapet. Och sen till sist till vänster om den så har vi en pratbubbla med lite text i. Och den kan man trycka in i och sända ett meddelande, precis vad som helst egentligen. Någonting du skriver innan du ber dig iväg ut på den här turen, så kan man skicka det till nära och kära där hemma. Nu tänkte jag att jag skulle visa på datorn här hur den här tjänsten fungerar. För det är så, när du har köpt själva spotten, själva produkten, då måste du även prenumerera på själva tjänsten som skickar iväg de här sms'en via satelliterna. Och det är ju en kostnad det också. Men vi ska gå igenom vilka olika fördelar som finns med den här prenumerationen. Så här ser Spots sida för medlemmar ut. Här får man en liten introduktion i början. Getting started. Vi hoppar vidare till My Devices. My Devices listar ju såklart alla mina produkter som jag har för tillfället. Och det är produkten Spot 3. Den visar också vilken profil jag använder just nu. Och jag använder profilen Dovrefjäll. Det här är för att om jag åker till något annat ställe så kanske jag vill ha andra meddelanden eller någonting som skickas med de här knapparna. Och då kan jag ställa in rätt profil för det. Under My Locations så ser ni att det här samma ikon med det här fotavtrycket på. Här kan man se vart man har varit i världen. Just nu har jag ingen data här tillgängligt. Under Share här uppe så kan ni skapa en sida som dina kompisar eller familj eller någonting kan gå in och titta på. Där alla dina loggar du har gjort samlas. Så exempelvis om min fru vill veta vart exakt jag befinner mig i landskapet och vart jag har tältat, så kan hon gå in på den här sidan och titta på det. Och man kan göra den här share-sidan både privat och att den kan ses av fler, alltså att den är offentlig. Längst bort har vi settings and billing, och det är ju precis vad det låter. Här kontrollerar du din prenumeration och dina kommande fakturer och andra inställningar. Så ser den här sidan ut. Vi ska ta och logga ut mig här en gång. Jag skulle vilja veta vad du tar med dig på en vandring. Vilka prylar är dina bästa överlevnadsprylar? Om du vill känna dig trygg när du går i fjällen, bland bergen, i öknen eller vart det nu kan vara, så kan du ha med dig den här spotten i väskan. Då kommer du automatiskt att alltid kunna kalla på räddningstjänst eller dina nära och kära. Dessutom är det en väldigt trygghet också för dem där hemma att du bara med ett enkelt knapptryck kan meddela att allting är bra. Den här spotten fungerar i de flesta länder i världen. Sämst täckning tror jag det är i sydöstra Afrika. Men vi har en karta på det på Spots hemsida så man kan se exakt täckning. Och kan jag rekommendera den här produkten till dig? Det måste jag säga att jag kan, trots att den är lite dyr. Men man kan inte sätta ett pris på sin trygghet.